Framförallt handlar det om våldsbejakande islamistiska extremister. För sju år sedan bedömde Säkerhetspolisen i en rapport att det fanns omkring 200. Till TT säger Säpo-chefen Anders Thornberg nu att det gått från hundratals till tusentals. Det handlar om allt från personer som sympatiserar med extremistiska våldsbejakande budskap till sådana som inspirerar, rekryterar eller samlar in pengar. Störst är koncentrationen i Stockholm, Göteborg, Malmö och Örebro. Säpochefen betonar samtidigt att det bara är ett fåtal som har både avsikt och förmåga att begå terrorattentat. Tidigare i veckan presenterade Försvarshögskolan en rapport om jihadistresenärer. Och då berättade terrorforskaren Magnus Ranstorp att många som stridit i Syrien och Irak nu vänder hem. Då måste man kunna hantera detta och det har vi liksom inte riktigt äh, ett helhetsgrepp på när det gäller att hantera, äh, hantera detta på ett förebyggande sätt.